No, hej! Välkomna till mötesserien på den andra dagen i möteshelgen. Vi är glada att ha dig med. Roligt om du har kommit första gången eller om du var med igår också. Idag kommer vi att släppa fram Ingmar Rönn och det ska bli roligt. Han sitter här bredvid och är taggad på att ge er en kanonundervisning från Guds ord. Så det ska bli riktigt bra. Men under tiden vill jag påminna att man kan skicka in bönämnen. Så du kan gå in till e-postadressen moteshelg@gmail.com. moteshelg@gmail.com. Och där kan du skicka in ett bönämne. Och om du inte säger annars så att vi ska nämna det vid namn så behandlar vi det anonymt. Och det kan komma att nämnas här på streamen också. Om du så vill. Om inte du säger att du inte vill det. Så det är ungefär det jag kommer på och vi har alltså Ingmar, han ska undervisa 2 pass, 45 minuter var, så vi kommer att pausa och sen börja igen 3. Så varmt välkomna ni som är på tråden och kanske ni som kollar efteråt, och nu ska vi släppa fram vår gäst. Varsågod Ingmar. Ja, god eftermiddag från mig också. Jag får väl inleda med att konstatera att jag har stiftat bekantskap med många predikstolar här under min tid som predikant, men det här är nog definitivt den bekvämaste hittills. Sen ifall någon blev förskräckt här när Carl utlovade kanonundervisning så ska jag meddela omedelbart att jag hade nog tänkt att lämna bort all artilleriinstruktionen och enbart försöka hålla mig till Guds ord här. Vi ska be en bön här innan vi fortsätter. Himmelske Fader, vi gläder oss över den här chansen att tillsammans få försöka studera och förstå vad ditt ord har att säga om den här tiden som vi lever i och också hur vi som kristna och som församling ska förhålla oss i den här tiden. Och vi litar på att du den här gången som alla andra gånger är med här tillsammans med oss. Vägleder oss och hjälper oss att hitta rätt, se det som du vill se och också kunna förstå det. Amen. En tid som denna. Då får man ju kanske börja med att fundera på att vad kännetecknar egentligen den här tiden som vi lever i? Och finns det någonting i Bibeln som helt klart och tydligt liknar den här tiden som vi lever i? Det är ju alltid så när man försöker orientera sig att det, man behöver karta, man behöver kompass. Men man behöver också veta utgångspunkten, var någonstans är det jag startar? Vad är det för en terräng jag befinner mig i? Annars kan man hamna väldigt vilse, väldigt snabbt. Det tror jag alla som har ägnat sig åt orientering någon gång har märkt. Så jag tänker mig att om vi börjar med den här orienteringen. I Romarbrevets första kapitel, där har vi en sån här lite mer allmängiltig beskrivning som kan sägas gälla hela samhället, hela mänskligheten. Går man igen till andra Timoteusbrevets tredje kapitel, så där hittar man en mer specifik beskrivning av just den kristna församlingen och den kristna församlingen just i den yttersta tiden. I Romarbrevet 1 har vi så att säga ingen religiös färnissa alls över det som beskrivs. Medan vi i andra Timoteusbrevet där talas om människor som fortfarande vill ha ett sken av Guds fruktan. Fast de inte längre vill veta av dess kraft. Och jag föreställer mig att om situationen ska bli sån här i den kristna församlingen,
då är riktningen, det kommer från världen och in i församlingen. Vi har tagit intryck från fel håll. När jag säger vi så avser jag kristenheten. Ifall det går så, som andra Timoteusbrevets tredje kapitel beskriver det. Och jag tänkte börja med att läsa de här två texterna, så kan man lite grann matcha dem mot varandra sen och se vad är det egentligen som har tagit vägen från Romarbrevets första kapitel och till andra Timoteusbrevets tredje kapitel. Så här lyder texten som jag hänvisade till i Romarbrevet 1. Människorna beskrivs på det här viset. Fast de kände till Gud, prisade de honom inte som Gud eller tackade honom, utan förblindades av sina falska föreställningar så att mörkret sänkte sig över deras oförståndiga hjärta. Här talar sig om en förblindelse som leder fram till en förmörkelse. Det påstod att det var visa, men det blev dårar. Den här förblindelsen ledde till att de så att säga omfattar en dårskap som de själva uppfattar som vishet. Det låter ju märkligt. Det bytte ut den odödliga gudens härlighet mot bilder av dödliga människor, av fåglar, fyrfotadjur och kräldjur. Därför utlämnade Gud dem så att de följde sina egna begär och bedrev all slags otukt och förnedrade sina kroppar. Och jag hoppar nu här vidare till den lite senare vers i kapitlet. Och eftersom de inte ansåg det vara något värt att ta kunskap om Gud, utlämnade Gud dem åt ett ovärdigt sinnelag så att de gjorde sådant som är mot naturen. Det har blivit uppfylld av all slags orättfärdighet, ondska, girighet och elakhet, fulla av avund, mordlust, stridslystnad, svek och illvilja. Och sen slutklämmen i kapitlet. Det, efter den här beskrivningen så... Sådant gör det, fast det mycket välkänner till Guds rättvisa dom, att det som handlar så är värda döden, och det samtycker också till att andra gör det. Passar det här in på den tid som vi lever i nu? Har vi en situation där människorna har vänt Gud ryggen och istället ägnar sig åt att upphöja och följa sina egna tankar och föreställningar? Ja, det tror jag utan vidare att vi kan säga. Det är vad som har hänt. Har man kommit till en situation där vi skaffar oss avgudar? Jag minns vilken klar blixt av uppenbarelse jag upplevde för länge, länge sedan när jag upplevde att ordet idol på engelska idol betyder just avgud. Och vi har ganska mycket av människodyrkan. Vi har människodyrkan politiskt. Människor som får en plats som är helt orimlig. Jag tänker nu inte enbart på Lenin-mausoleet i Moskva. Det finns många andra saker också man kan tänka på. Jag tänker på den idoldyrkan som blomstrade upp på 50-60-talet med pop- och rockkulturen. Alla skulle ha planscher på väggen att tillbe, om jag lite grann får karikera. Och när det blir så här, så då småningom så får vi dels en
en kultur där människor försöker kopiera sina idoler. Man blir lik den man tillber, så att säga. Och dels får man en kultur där riktningen går hela tiden från det inre till det yttre. Ytan blir viktigare hela tiden än det som är på insidan. Det här leder då i sin tur till en monumental självupptagenhet. Det som beskrevs här senare. Man blir uppfylld av ondska, girighet och elakhet och avund och stridslystnad och alla sådana här saker. Var och en hävdar sitt. Alla kräver sin rätt. Individualismen har i sin kärna tanken att jag kör över allt och alla bara jag får det som jag vill och det som jag vill. Vi har alltså kommit till en självupptagenhetens kultur på den här vägen som beskrivs i Romarbrevet 1. Nu ska vi ta en titt på det som stod i första, i andra Timoteusbrevet. Det ska du veta att i de sista dagarna ska det komma svåra tider. Människorna kommer att älska sig själva, vara penningkära, skrytsamma, stolta, hånfulla, olydiga mot sina föräldrar, otacksamma och gudlösa. Och sen så är det en lång uppräckning av liknande elände som det blir lite deprimerande om man läser upp alltihop. Så vi lämnar det så här nu. Jag går till slutklämmen. De ska älska njutning istället för Gud, ha ett sken av Guds fruktan, men förneka dess kraft. Uppmaningen till slut, håll dig borta från det. Så här är det inte fråga om världen i stort längre, mänskligheten, samhället i stort. Här är det helt klart fråga om den kristna församlingen, om kyrkan. Det är där som den här tanken att vi vill i alla fall ha kvar en yta som ser gudfruktig ut. Vi vill ha kvar det här att det åtminstone ser ut som om vi fortfarande skulle vara på rätt spår. Även om vi kanske inte till alla delar är det. Och det här måste vi väl med sorg konstatera att till stora delar, inte helt och hållet, och det får vi tacka Gud för, men ändå till stora delar börjar den här beskrivningen passa in på dagens kristenhet, åtminstone på den västerländska halvan av den. När vi nu ska gå vidare och fundera på det här, så kanske vi ska börja från det här begreppet Guds fruktans kraft. Människor som vill ha ett sken av Guds frukta men ändå förnekar dess kraft är någonting som uppenbarligen ska vara allmänt i den yttersta tiden om vi ska tro Guds ord, och det ska vi ju. Men vad är Guds fruktans kraft för någonting? Jag har hört många förslag på den saken. Många av de här förslagen centrerar kring den helige ande, kring den kraft som finns i anden. Och säkert kan det ligga någonting i det, men jag tror att vi får söka svaret ändå på ett ännu djupare och mer grundläggande plan. Jag tror att Guds fruktans kraft är detsamma som korsets kraft. Jag tror att Guds fruktans kraft handlar om det som Jesus gjorde för att frälsa oss människor, för att återlösa mänskligheten. Jag tror att Guds fruktans kraft, det handlar om att ta emot och leva i syndernas förlåtelse. Att låta Jesu blod göra en fri
från allt det här som binder och hindrar en människa från att vara det som Gud hade tänkt att hon skulle vara. Och om man börjar studera, se lite närmare på vad har hänt med sättet som de kristna församlingarna och kyrkorna ser på korset. Vad har hänt med vår syn på människan? Vår tanke om vad som är våra grundläggande behov. Vad är det egentligen vi behöver? Då blir man lite förskräckt. För några år sedan så stötte jag på resultatet av en undersökning som hade blivit gjord hur många av dem som kommer till tron för tiden som hålls kvar i tron. Och resultatet var ganska förfärande. 80-90% av dem som kommer till tro och kommer med i någon kristen församling i västvärlden idag, så försvinner igen, faller bort inom 1-2 år. Och man hade gjort ett försök att söka upp och intervjua sådana här dropouts, sådana här som hade försvunnit bort från den gemenskap de just hade anslutit sig till, och försökte få reda på vad var det som gjorde att du inte ville vara kvar. Och svaren blev ett helt spektrum av olika förväntningar som man upplevde att man inte hade fått uppfyllt. En del sa att jag fick inte såna uppgifter som jag tyckte att jag skulle passa för eller ville ha. Andra tyckte att jag blev inte tillräckligt sedd och uppmärksamma till mitt nya sammanhang. Andra sa att människorna i församlingen var ju tråkiga. Mina gamla kamrater var mycket roligare. Men och många andra saker också. Men det handlade alltid om det här samma. Det var någonting som jag hade förväntat mig och som jag tyckte att jag hade rätt att förvänta mig, som jag inte fick, och då ville jag inte vara med längre. Och jag läste den här undersökningen och jag tänkte, och jag sa också högt då, att men det här speglar ju precis den här tidens grundsjukdom vad det gäller hur vi ser på kristendomen, hur vi ser på Jesus, hur vi ser på det som Jesus har gjort för oss och hur vi ser på oss själva. Om dessa människor som blev intervjuade, om de hade kommit till tro därför att de hade insett att jag är en syndare, jag är en fallen människa, jag behöver förlåtelse, jag behöver räddas, jag är på väg för fulla segel till fel ställe när jag en gång ska lämna den här tillvaron. Jag behöver försonas med Gud. Om det hade varit deras behov, om det hade varit orsaken till att de kom, då skulle de ju ha redan fått det som de behövde. Då hade de redan fått det som de önskade sig. Då hade de här frågorna, att är de här människorna trevliga och får jag sådana uppgifter som jag vill ha och känner jag mig tillräckligt älskad och respekterad och allt sånt här. De frågorna hade då varit hanterbara. För då hade de ju levt med vissheten att jag har ju redan fått det som jag kom för. Jag har ju redan fått barnaskapet hos Gud. Jag har redan fått den förlåtelse, den upprättelse som jag behövde och som jag längtade efter. Men ser ni, när Guds fruktans kraft tonas ner, när det inte längre är de här grundläggande sakerna som hålls fram, när människor börjar komma till Jesus, komma till församlingen, komma med i kristenheten av andra orsaker än den orsak som Jesus kom för,
då kommer också frukten att bli därefter. Då kommer de här svikna förväntningarna, den här känslan av att det här blev ju inte vad jag hade förväntat mig. Att bli så stark att den här självupptagenheten tar överhand. Och även om man kanske hänger kvar i ett kristet sammanhang, om man gör det med en ständig känsla av besvikelse, en ständig känsla av att man nästan har blivit lurat på något sätt. Jag kom ju till Jesus och ändå blev jag inte ung och stark och rik och frisk och vacker så som det var utlovat. Jag menar, hur ska ens tro växa? Hur ska ens tillit till Gud kunna bevaras och bli större om det är en sån känsla som ligger någonstans där på botten av ens liv? Så jag brukar emellanåt, och jag är nästan förfärad över att märka hur lätt jag har för det. Jag brukar tänka att om jag vore djävulen, hur skulle jag åstadkomma det som jag vill då och åstadkomma bland de kristna? Om jag vore djävulen, hur skulle jag göra? Ja, det första jag skulle göra, det vore att försöka förändra människornas uppfattning om sig själv. I en för mig gynnsam riktning då. Alltså, Jesus säger så här i bergspredikan, att om nu ni som är onda förstår att ge era barn goda gåvor, hur mycket mer ska då inte er himmelske fader ge vad gott är åt dem som söker honom och ber honom om det. Så Jesus definierar här oss människor som onda. Han säger, ni är innerst inne onda. Ni kan göra en del bra saker. Visst, det kan ni. Men innerst inne så finns det en hård svart kärna i er. Ni är onda. Men nu, som sagt, om jag vore djävulen, då skulle jag försöka vända upp och ner på det här. Då skulle jag försöka få människorna att tänka om sig själva att innerst inne är vi goda, när visserligen gör vi en del dåliga saker. Men innerst inne är vi goda. Alltså det rakt motsatta till det som Jesus säger. Och uppenbarligen så har just det här hänt i den tid som vi lever i. Därför att för x antal decennier sedan och till och med mer än ett århundrade sedan startade det hela, två århundraden, om vi går tillbaka till 1700-talets uppslutningsfilosofer blir det tre århundraden. Så startade den filosofiska riktning som vi idag känner under namnet humanism. Humanism är alltså den filosofiska riktning som placerar människan där teologin placerar Gud. Människan är alltings mått, och framförallt människan är inte alls så dålig som kristendomen säger. Tvärtom, människan är god. Innerst inne. Nu ska vi inte blanda ihop humanism med att vara human. Det är självklart ska vi vara mänskliga och medmänskliga. Vi ska vara humana. Humanism handlar inte om det. Humanism är en filosofisk riktning som ersätter Gud med människan. Så här möter vi alltså någonting som framställs för oss som en alternativ sanning. Jag menar det här med alternativa sanningar och alternativa fakta, det har varit mycket tal om det på senare år, men det är inte på något sätt något nytt fenomen.
Det är alltid fullnit antites till varenda tes. Det är genomgående. Och vad kan man då tänkas få för frukt av den här sådden? Man sår ut den här tanken. Människan är god. Ja, men då behövs ju ingen försoningsdöd på något kors egentligen. Då behöver man ju inte tala om synd och sådana otrevliga saker. Då kan man tala om människors svaghet och misslyckanden istället. Man behöver inte uppmana människor att bekänna sina synder och allt det här som brukar beskrivas som gammalt medeltida religiöst bråte av dem som har fått, som har blivit förblindade av sina egna föreställningar och fått sina oförståndiga hjärtan förmörkade, så som Romarbrevet 1 beskrev saken. Utan istället så inför vi en mycket trevligare religion. En religion där vi inte talar om synd. Och vi talar inte om omvändelse. Och vi talar inte om behovet av förlåtelse. Vi talar inte om behovet av att försonas med Gud. Vi slänger ut Guds fruktans kraft genom fönstret. Och ersätter det med en i grunden ateistisk filosofi. Och på toppen av allt så fortsätter vi att kalla det en kristen församling. Det här har då i sin tur följdverkningar. Ni vet, i apostlagärningarna, där kallas kristendomen den vägen. Kristendomen var en väg, det var ett sätt att leva, ett sätt att förhålla sig till sig själv, förhålla sig till medmänniskorna, förhålla sig till Gud, förhålla sig till ondskans andemakter också för den delen. Som allt grundade sig på en och samma sak, på Jesus, hans liv, hans död, hans uppståndelse. Hans befrielseverk för oss människor, det exempel som han lämnade efter sig för att vi skulle följa det. Jag har sett och jag har en viss respekt också för människors försök att följa Jesu väg. Utan att desto mer bekymra sig om hur man kommer in på den här vägen. Och hur man blir kvar på den här vägen. Jag menar, man har goda föresatser. Man vill älska sina medmänniskor, man vill tjäna sina medmänniskor. Man skulle så gärna vilja vara den här goda människan som man har blivit indoktrinerad att tänka. Att man faktiskt är. Men det finns ett otäckt gammalt talesätt som emellanåt grinar folk illa när jag citerar det. Men jag citerar det i alla fall då och då. Det låter så här. Vägen till helvetet är stensatt med goda föresatser. Ser ni goda föresatser? Det räcker inte. Om man inte har förmågan att uppfylla det, då blir det någonting som blir halvvägs eller någonting som man bara säger och tänker, någonting man önskar sig att man kunde leva upp till. Är man lite ärlig mot sig själv så märker ju var och en det här i sitt eget liv. Den här bristen. Den här önskan som man bär på att om jag vore en bättre kristen, om jag vore en bättre människa, om jag vore en bättre förälder, en bättre barn, en bättre lärare, en bättre elev, en bättre arbetstagare, en bättre arbetsgivare, en bättre liksom name it. Men hela tiden så upplever
Människor som aldrig sätter sin fot i en kyrka eller ett bönhus är lika väl bekanta med den här känslan som någonsin vi kristna är. Det är det här som Bibeln kallar lagens förbannelse. Känslan av brist, känslan av att inte räcka till. Den känslan borde vara tillräcklig för att tala om för oss att den här tanken att vi är goda innerst inne och att det bara behövs lite beteendeträning så blir allt bra. Den tanken är en illusion. Det är lögn. Det är inte sant. Och vi märker det i vårt eget skinn, i våra egna känslor. Varenda dag. Ända till dess vi tar emot den lösning som Jesus erbjuder oss. Den som kommer från det här korset, den här gudsfruktans kraft. Som vi egentligen finns någonting i oss som inte vill veta av, för vi skulle ju vilja på något sätt ändå reda upp vår situation och klara av det här själv. Men det gör vi inte. Ja, det låter ju enkelt det här nu på ett sätt. Okej, att man lämnar den här tanken på att man själv är god innerst inne och så. Istället så bekänner man sig vara en syndare, man får förlåtelse, man vänder om och så börjar man gå på vägen, Jesus vägen. För att tala med vokabulären från Kristens resa, den som startar i staden för därav och slutar i den himmelska staden. Jag vet inte, har du läst Kristens resa? Om du inte har gjort det så rekommenderar jag den varmt. Det är mycket instruktiv. Visserligen fiktiv berättelse men ändå mycket instruktiv. Den har funnits med länge i kristenheten och många har haft glädje av den. Men även om det här låter enkelt så får vi ändå konstatera att det är inte enkelt och det har inte heller någonsin varit enkelt. Men i den här tiden som vi nu lever i så tror jag faktiskt att det är svårare än vad det någonsin har varit förr. Därför att nu lever vi i en tid som beskrivs i andra Thessalonikerbrevets andra kapitel som den tid när människorna blir lurade att vända ryggen åt sanningen och istället hålla sig till lögnen. Inte tar emot sanningen, inte tror på sanningen, inte håller sig till sanningen. Och här har vi igen, fienden som vi har emot oss. Vilken är hans strategi? Vad är det han gör? Vad är det han syftar till? Vad för slags kristen församling skulle jag vilja ha om jag var i hans kläder? Ni vet den där kolkällargubben. Jag tror att jag skulle vilja ha en församling som inte är varken varm eller kall. Jag skulle vilja ha en kristen församling som är ljum. Jag skulle vilja försöka ersätta sanningen med lögn på några strategiska punkter och sen så skulle hela systemet bli så att säga självspolande. Det skulle bli som den här församlingen som beskrivs i Uppenbarelsebokens tredje kapitel. Församlingen i Laodikea. Så det första som
den onde sa till oss människor. Det var det här. Skulle då Gud ha sagt? Jag skulle börja med att ifrågasätta inte allt vad Gud har sagt. Jag skulle börja med att ifrågasätta precis de bitar av det som Gud har sagt som behövs för att få församlingen av spåret. Vilket spår? Ja, jag tänker mig så här, att om man kan ersätta det kristnas handling med ord, och om man kan ersätta deras lydnad med läpparnas bekännelse, då har man kommit väldigt långt. Jag vet inte om ni någonsin har hört talas om en gubbe som hette Benediktus. Han startade benediktinorden någon gång, långt bakåt i tiden. Och han gav benediktinerna ett valspråk som de har än i denna dag, så vitt jag vet. Det låter så här: ora et labora, Deus adessi nemora. Be och arbeta. Gud kommer snart. Så be och arbeta. Det har ju alltid varit. Man tittar på kristendomen så, och på det kristnas huvudurkund Bibeln, så ser man ju att det går hand i hand det här. Man vänder sig till Gud och så lever man det liv och gör de uppgifter som Gud har gett en. Men jag har en god vän som sa en gång att förr i världen så var det ora et labora, be och arbeta, som gällde i våra kyrkor. Nu för tiden tycker jag att det är ett enda orerande och laborerande. Det var ganska dräpande. Man får konstatera att nu har tydligen handlingen ersatts av ord ganska långt. Paulus säger i första Korintherbrevet på ett ställe att när jag kommer till er, han pratar då om sina motståndare i församlingen, då ska jag pröva inte dessa upplåsta människors ord utan deras kraft. Ty Guds ord består inte, Guds rike består inte i ord utan i kraft. Och då kan man ju tänka sig att när jag kommer till er, då ska jag testa vem av oss som kan göra större underverk. Vi vill ju alltid börja tänka i termer av underverk och tecken och under när det blir fråga om Guds kraft. När det blir fråga om kraft i församlingen. Men tänk om det är så enkelt att Paulus menar att när jag kommer till er, då ska jag ta reda på, pratar de bara de här typerna? Eller lever de verkligen ett kristet liv? Betalar de sina räkningar? Eller ska de sina fruar? Tar de hand om sina barn? Tjänar de sina medmänniskor? Går de på Jesus vägen? Eller sitter de bara och pratar? Jag tror att det här med ett kristet liv i Guds kraft, det är inom räckhåll för varje kristen. Det är ingenting som vi behöver ha några speciella nådegåvor eller väldiga andliga upplevelser för. Men jag tror också att det finns en sak som vi absolut och oundgängligt behöver om vi ska gå på Jesus vägen som kristna i den här tiden. Och det är att vi verkligen tar emot och lever i syndernas förlåtelse, att vi lever så att säga under korset. Jag undrar, hur är det med dig? Har du någonsin träffat en människa som verkligen lever i syndernas förlåtelse? Vi är jättemånga som har fått syndernas förlåtelse. Vi är jättemånga som är på väg till himlen i detta nu därför att vi har fått syndernas förlåtelse. För att vi har tagit emot Jesus i våra liv. Men lever vi i den?
Tänk dig en människa som inte har något som helst självförakt, inget mindre värde. En människa som lever i det här att rädsla finns inte i kärleken, för fullkomlig kärlek driver ut rädsla. En människa som är fullständigt fri att bara vara sig själv, som inte känner sig tvingad att leva upp till omgivningens alla uttalade och outtalade krav och förväntningar. En människa som är fri att leva det liv där man älskar Gud överallt och sin nästa som sig själv. Där har du en människa som lever helt och hållet i syndernas förlåtelse. Det är det här som har tagits ifrån oss, vet ni. Då när korset har hamnat i skymundan, då när propagandan om att människan nog är god innerst inne, att vi kan förpassa det här med blod och kors och syndar och omvändelse till historiens sophög. Det är det här som har stulits ifrån oss när den här världens, den här kulturens och civilisationens olika tankebyggnader och filosofiska system har kommit åt att infiltrera förkunnelsen, tänkesättet, hela världsbilden hos det kristna. Sån här är den tid som vi lever i. Vi är kristna i en tid när församlingen är utsatt för ett massivt angrepp av alla världens tankar och föreställningar som drar oss bort från den enkelhet som finns i Kristus. Och det här behöver vi lära oss att se och att stå uppe. Tack, Ingmar. Vi avrundar det första passet och vi kommer att ha en paus på en kvart. Och så återkommer vi till Ingmar. Och jag tror det mer, men jag tycker vi fick en del att fundera på där. Och vi kan smälta det här under pausen och så återkommer vi klockan 3. Så hoppas vi syns på tråden. Och har det här väckt någonting hos dig, kanske ett bönämne, kanske en fråga, kanske en invändning, så tveka inte att skicka in den på moteshelg@gmail.com. Tack och hoppas vi syns på nästa pass.